Oh, tonight I'm gonna have myself a real good time. I'll feel alive. And the world is turning inside out, yeah. Floating around in ecstasy. Champions of Rock med den låt som enligt forskare då alltså är den mest glädjebringande någonsin. Ni är beredda att hålla med? Får ju gåshud, och forskning om gåshud, det går liksom inte att argumentera emot. Förutom den här låten, jag haffar dig här i publiken. Vad gör dig på bra? Vad gör dig glad? Alltså jag vet ju, det här är ju sommarkrysset, men snö och vinter en dag på berget, det finns ju ingen bättre. Ja, men det är väl härligt att du får båda då? Eller hur? Det är kontrasterna man vill åt. Jo, det är lite så vi jobbar här, både piska och morot, som en liten hjälp där kanske när det gäller lösenordet. En annan sak som kan göra en på jättebra humör, har jag hört, det är att helt plötsligt få 70 000 kronor en helt vanlig lördagkväll. Och det är det som kommer hända med dig som vinner snabbkrysset. Och slog det precis på tvn, ja, men då ska du också ha en chans att haka på. Här kommer ledtrådarna, en lite snabbare snabbversion. I snabbkrysset kom alla fem ledtrådar från Champions of Rock. Första ledtråden ska in på rad 5, 4 bokstäver. En vegetarian undviker att äta detta. På rad 1, 5 bokstäver. I växthuset kan du odla denna röda grönsak som man gör ketchup av. Sen på rad 3, 3 bokstäver. Ett sådant kan du få på knäna om du trillar i gruset.
Därefter på rad 4, 4 bokstäver. Ett par sådana bör du sätta på fötterna när du ska ut och gå. Och sista ledtråden ska in på rad 2, 4 bokstäver. När du metar vill du att fisken fastnar på en sådan. Lycka till! Ring in ditt svar 099 314 00. Jag hoppas att du...